Mossa på er alla människor, barnen. Mossa, mossa på er. Kommer ni ihåg att vi höll på att läsa om då Nils Holgersson kommer till Kopparberg? Och Kopparberg, det är inte bara ett namn på en ort, utan det är ett berg fullt med koppar. Och där bröts det koppar. Det var en spännande saga det där om de två systrarna som fick ärva kopparn efter pappa. Och bonden som blev rik genom att bryta koppar där i Kopparberg. Nu är det att märka att den malm som låg så till att den kunde brytas uppifrån, som man bryter sten ur ett stenbrott, började ta slut. Och gruvarbetarna blev tvungna att söka malmen djupt under jorden. De måste genom trånga schakt och långa slingrande gångar arbeta sig in i jordens mörka innandömen för att lägga sina eldar och spränga sönder berget. Det är alltid ett tungt och svårt arbete att bryta berg. Men därtill kom pinan av röken som inte kunde leta sig upp i luften och svårigheten att frakta malmen på branta stegar upp till jordytan. Och ju längre neråt djupet de trängde, desto farligare blev brytningen. Ibland kom starka vattenströmmar frambrusande ur en vrå av gruvan. Ibland hände det att taket i gruvgångarna störtade in över gruvdrängarna. Detta gjorde att arbetet i den stora gruvan blev så fruktat att ingen ville ägna sig däråt av fri vilja. Då erbjöds livsdömda förbrytare och män som strök omkring fredlösa i skogarna att de skulle få tillgift för sina brott om de ville bli gruvarbetare i Falun. Under långa tider hade ingen tänkt på att söka efter brorslott. Men bland de laglösa männen som kom till Stora Kopparberget fanns flera som inte aktade sitt liv så högt som ett äventyr, och dessa började genomströva trakten i hopp om att finna den. Hur det avlöpte för alla de sökande, det kan ingen säga. Men en berättelse finns kvar om ett par gruvdrängar som sent en kväll kom hem till husbonden och talade om att de hade funnit en stor och mäktig malmåder i skogen. De hade bläckat upp en väg till den och nästa dag ville de visa den för husbonden. Men nästa dag var en söndag och husbonden ville inte gå till skogen och söka malm den dagen utan gick istället till kyrkan med allt sitt husfolk. Det var vinter och man vandrade till kyrkan över sjön Varpan. På bortvägen gick allt väl, men på hemvägen föll båda drängarna ner i en vak och drunknade. Då började folk påminna sig om den gamla sägnen om brorslotten och sa att det var säkert var denna som drängarna hade funnit. För att råda bot på alla brister vid gruvan tog bergsmännen sig för att kalla in utlänningar som var kunniga i gruvarbete. Och dessa utländska mästare lärde dem bygga gruvkonster som pumpade bort vattnet och fraktade upp malmen. Främlingarna ville inte sätta mycket lit till sagan om jättedöttrarna, men väl trodde de att det kunde vara möjligt att det fanns en mäktig malmåder någonstans i närheten. Och de sökte efter den med stor iver. Och en kväll kom en tysk gruvfogde till härberget vid gruvan och berättade att han hade funnit brorslotten. Men tanken på den stora rikedom som han nu skulle vinna gjorde honom alldeles yr och vill. Han ställde till gästabud samma natt, drack och dansade och spelade tärning, och till sist råkade han i gräl och slagsmål och blev nerstucken av en bland dryckesbröderna.
Ur Stora Kopparberget hämtades alltjämt en sån myckenhet malm att gruvan räknades för den rikaste koppargruva som fanns i något land. Den gav stor rikedom inte bara åt den närmaste trakten, utan de skatter som hämtades därur blev Sveriges rike till stor hjälp under betryckta tider. För dess skull blev hela Falu stad uppbyggd, och så märkvärdig och nyttig har gruvan ansetts vara att kungarna brukar resa till Falun för att besöka den och kallade den för Sveriges lycka och Svea rikes skattkammare. När människor tänkte på hur mycket rikedom som hade kommit ut ur den gamla gruva, kan ingen undra på att de som trodde att en dubbel så stor kopparskatt fanns i närheten skulle förarga sig över att den var oåtkomlig. Mången vågade livet för att söka efter den, men vann ingenting därmed. En av de sista som såg Brorslotten var en ung falubergsman av god och rik släkt som ägde gård och hytta i stan. Han ville gifta sig med en vacker bonddotter från Leksand och vandrade dit för att fria till henne. Men hon nekade till att gifta sig med honom därför att han inte ville flytta till Falun, där röken från rostugnar och hyttor låg så tungt och tryckande över stan att hon blev ängslig bara hon tänkte på det. Bergsmannen höll henne mycket kär, och när han vände tillbaka hem var han djupt bedrövad. Han hade bott i Falun hela sitt liv, och han hade aldrig tänkt på att det kunde vara svårt att leva där. Men när han nu närmade stan, säg stan, så blev han förfärad. Ur den stora gruvöppningen, ur de 100 rostugnarna omkring den, uppsteg den tunga stickande svavelröken och svepte hela staden i en dimma. Röken hindrade växterna från att drivas så att marken låg bar och naken vida omkring. Hyttor ur vilka elden lågade och som var omgivna av svart slaggvarp såg han överallt, inte bara i stan och i dess närhet utan i hela trakten. De stod vid Grycksbo, vid Bengtsarvet, vid Bergsgården, vid Stenäset, vid Korsnäs, i Vika och ända bortåt Aspeboda. Han förstod att den som var van vid att bo i ljus och grönska vid den skinande Siljan inte kunde trivas här nere. Åsynen av staden gjorde honom ännu dystrare än han hade varit. Han tyckte sig inte vilja gå hem genast, utan vek av från vägen och vandrade in i skogsmarken. Där strövade han omkring hela dagen utan att tänka på vart han gick. När det led mot aftonen hände det sig att han råkade få se en bergyta som glänste likt guld. När han såg bättre efter märkte han att det var en mäktig åder av kopparmalm. Först blev han glad åt upptäckten, men sen kom han att tänka på att detta torde vara Brorslotten som hade bragt så många i fördärvet, och då blev han skrämd. Idag må jag säga att olyckan förföljer mig, tänkte han. Kanske att jag nu måste mista livet därför att jag har funnit den här rikedomen. Han vände sig genast bort och begav sig på hemvägen. Om en stund kom han i möte med en hög och stor kvinna. Hon var lik en myndig bergsmans mor, men han kunde inte påminna sig att han hade sett henne förut. Jag undrar vad du har haft för dig i skogen, sa kvinnan. Jag har sett att du har strukit omkring här hela dagen. Jag har gått och sett mig om efter en boplats, sa bergsmannen. För den kullen som jag tycker om vill inte. Kullan, förlåt, Kullan, det är alltså en dalaflicka det, som jag tycker om, vill inte bo i Falun. Tänker du inte på att bryta malm ur Kopparberget som du fann för en stund sedan, frågade hon vidare. Nej, jag får lov att sluta med bergshantering, annars kan jag inte få den som jag tycker om. Ja, håll ord med detta bara, sa kvinnan, så ska inget ont hända dig. Med detsamma lämnade hon honom. Men han skyndade sig att göra till sanning vad han hade sagt för nöds skull.
Han upphörde med kopparhanteringen och byggde sig en gård långt från Falun. Och sedan hade hon, som han tyckte om, ingenting emot att flytta till honom. Härmed slutade Korpen sin berättelse. Pojken hade verkligen hållit sig vaken hela tiden, men inte hade han fört järnet med särdeles stor fart. Nå, nå, hur har det gått sedan? Frågade han när Korpen tystnade. Ni kommer väl ihåg att Korpen var instängd och Tummeliten, han skulle försöka att hacka ut henne med ett stämjärn. Jo, svarade Korpen, det har gått ut för med koppartillverkningen sedan den tiden. Falu stad står det ju. Men alla de gamla hyttorna är borta. Hela trakten är översållad av gamla bergsmansgårdar. Men de som bor på dem får lov att ägna sig åt jordbruk eller skogshantering. I Falu gruva håller malmen på att ta slut. Det vore mer välbehövligt än någonsin att man fann reda på brorslotten. Jag undrar om den där bergsmannen var den sista som såg den, sa pojken. Jag ska tala om för dig vem som har sett den sist, när du har huggit hål på väggen och släppt ut mig, sa Bataki. Pojken spratt till och började arbeta lite raskare. Han tyckte att Bataki hade sagt det där med en underligt menande ton. Det lät nästan som att han ville få pojken att förstå att han, Korpen, hade sett den stora malmådern. Kunde han ha haft någon särskild mening med att han hade berättat den där historien för honom? Du har visst farit mycket omkring här i trakten, sa pojken för att få lite klarhet i saken. Du har nog funnit både ett och annat medan du har svävat över skogarna och bergen här omkring. Jag skulle nog kunna visa dig rätt mycket märkvärdigt, bara du blir färdig med ditt arbete, sa Korpen. Pojken började hugga med en sån iver att flisorna flög omkring honom. Nu hade han blivit riktigt viss på att Korpen hade funnit brorslotten. Det är bra synd att du som är Korp inte ska kunna göra dig någon glädje av den rikedomen som du har funnit, sa han. Jag vill inte tala mer om den här saken förrän jag ser att du kan hugga hål i på väggen och släppa ut mig, sa Korpen. Pojken arbetade så att järnet blev brännande varmt. Han tyckte sig lätt kunna gissa Batakis mening. Korpen kunde ju inte bryta malm för egen räkning och därför var det säkert hans avsikt att skänka upptäckten till Nils Holgersson. Det var ju både det troligaste och rimligaste. Men om pojken nu fick veta hemligheten, då skulle han komma tillbaka hit så snart han hade blivit människa igen och ta reda på den stora rikedomen. Och när han hade förtjänat tillräckligt mycket pengar, då skulle han köpa in hela Västra Vemmenhögs socken och bygga ett slott där så stort som Vittskövle. Och en dag skulle han bjuda husman Holger Nilsson och hans hustru till sig på slottet. Och när de kom vandrande skulle han stå på trappan och säga, varsågoda och stig in och var som hemma här. Och de skulle förstås inte känna igen honom utan undra vem den fine herrn var som hade bjudit dem. Skulle ni inte tycka om att bo på ett sånt där ställe, skulle han då säga. Det förstår sig, men det är inte något för oss, skulle de svara. Jo, det är det. Det är meningen att ni ska få det här stället i betalning för den stora vita gårdskaren som flög bort här om året, skulle han säga. Pojken skötte järnet allt flinkare. Det nästa som han skulle använda pengarna till var att bygga en ny stuga på Ljungheden i Sunnerbo åt Åsa Gåsapiga och Lille Mats. Mycket större och finare än den gamla förstås. Och så skulle han köpa in hela tåken och ge den till änderna. Och så, nu får jag säga att du har arbetat med god fart, sa Korpen. Jag tror att hålet är tillräckligt stort allaredan. Det lyckades verkligen för Korpen att tränga sig ut. Pojken följde efter och såg då Bataki sitta på en sten ett par steg längre bort. Jag ska nu hålla mitt löfte till dig, Tummetott, sa Bataki mycket högtidligt, och tala om för dig att jag har sett brorslotten. Men jag vill inte råda dig att börja leta efter den, för det kostade mig åratals arbete innan jag fick reda på den.
Jag tänkte att du skulle tala om för mig vart den fanns som lön för att jag hjälpt dig ur fångenskapen, sa pojken. Du måtte ha varit bra sömnig medan jag berättade om brorslotten, sa Bataki. Annars skulle du väl inte ha väntat något sånt. Märkte du inte att alla de som har velat uppenbara var brorslotten fanns har råkat i olycka? Nej du, Bataki har levt så länge på jorden att han har lärt sig att hålla mun. Därmed lyfte han vingarna och flög sin väg. Akka stod och sov på marken bredvid svavelkoket, men det dröjde en lång stund innan pojken gick fram och väckte henne. Han var missmodig och sorgsen därför att han hade gått miste om den stora rikedomen och tyckte att han ingenting hade att glädja sig åt. Jag tror inte att det är sant med jättedöttrarna, sa han för sig själv. Och jag tror inte på vargar och svaga isar. Men jag tror att när fattiga gruvarbetare har funnit den stora malmådern mitt i vilda skogen har de blivit så yra av glädje att de sedan inte har kunnat hitta reda på den. Och jag tror att missräkningen har blivit så svår för dem att de inte har kunnat leva. För så känner jag det. Ja, så kommer vi till nästa kapitel. Mitt i den här berättelsen. Och det heter XXXI. Alltså 31. 10, 10, 10 och 1. 31. Valborgsmässoafton. Lördag den 30 april. Det finns en dag som är nära nog lika efterlängtad av alla barn i Dalarna som julaftonen. Och det är valborgsmässoaftonen då de får tända eldar ute i det fria. Flera veckor förut tänkte pojkar och flickor inte på annat än att samla bränsle för valborgseldarna. De går i skogen för att plocka upp torra grenar och skottar. De samlar spånor hos snickaren och stickor och bark och resiga kubbar hos vedhuggan. De går var dag till handelsmannen för att ticka gamla lårar. Och om någon har lyckats komma över en tom kärtunna gömmer han den som sin bästa skatt och törs inte ta fram den förrän i sista stunden, strax innan eldarna ska tändas. De smala spöna som man använder till att stödja ärter och bönor med är i stor fara och likaså alla gamla omkullblåsta gärdsgårdar, alla sönderbrutna redskap och alla häschestänger som har blivit kvarglömda ute på åken. När den märkvärdiga kvällen kommer har barnen i varje by lagt upp en stor hög av kvistar och ris och allt möjligt brännbart, antingen på en kulle eller också nere vid en sjöstrand. I somliga byar är inte bara ett utan två eller tre stora risbål hårplockade. De kan ju ha fallit sig så att pojkar och flickor inte har kunnat enas om bränslesamlingen. Eller också har barnen som bott söderut i byn velat ta elden åt sitt håll. Och detta har de som bor i norra ändan inte kunnat gå in på utan de har måste skaffa sig en eld för egen räkning. Högarna brukade vara färdiga i god tid på eftermiddagen och sedan går alla barnen omkring med tändsticksaskar i fickar och väntar på mörkret. Det är så förfärligt länge ljust i Dalarna den här tiden på året. När klockan är 8 har det knappast börjat skymma. Det blir kallt och ruskigt att gå ut och vänta, för det är bara vårvinter ännu. Från all avröjd och öppen mark är snön borttöad och mitt på dagen då solen står högt på himlen kan det kännas riktigt varmt. Men det finns ännu djupa drivor kvar i skogarna, isen täcker sjöarna och mot natten blir det ibland många grader kallt. Därför kan det också hända att en och annan eld blir tänd innan det är riktigt mörkt. Men det är bara de minsta och otåligaste barnen som på det sättet förhastar sig. De större väntar tills det har blivit så pass mörkt att eldarna kan ta sig något ut. Så kommer äntligen den rätta stunden. Var och en som har brakt en aldrig så liten sticka till bålet är närvarande. Och den äldsta pojken tänder en halmknipp
trappa och sticker in den under högen. Strax börjar lågorna arbeta. Det fräser och knastrar i riset. De tunnaste kvistarna blir glödröda. Röken väller fram svart och hotande. Så äntligen tränger lågan upp från toppen av risbålet, hög och klar. Stiger på en gång flera meter i höjden och syns över hela trakten. När barnen i en by har fått sin egen eld riktigt igång ger de sig tid att se sig omkring. Jo, där brinner en eld och där brinner en annan. Och nu tändes en på kullen och en allra överst på berget. Alla hoppas det att deras eld ska vara den största och klaraste. Och de är så rädda för att den inte ska överglänsa de andra så att de nu i sista stunden rusar hem till gårdarna för att tigga mor och far om ännu några brädstumpar och vedträn. När elden har brunnit en stund kommer de vuxna och gamla gående för att se på den. Men elden är inte bara grann och lysande, utan den sprider också en god och skön värme omkring sig. Och detta lockar dem att slå sig ner på stenar och tuvor runt omkring den. Där sitter de och stirrar in i lågorna, tills en av dem faller på den tanken att de borde kunna koka lite kaffe, när det nu finns en så präktig eld. Medan kaffepannan puttrar händer det att någon börjar berätta en historia och när den första har slutat tar genast en annan vid. De vuxna tänker mest på kaffet och på historierna. Barnen tänker på att få elden att brinna högt och brinna länge. Det har gått så bedrövligt långsamt för våren med islossning och snösmältning. Det vore nog bra om de med sina eldar kunde ge den en liten hjälp. Annars är det otänkbart att den i rättan tid ska bli färdig med knoppning och lövsprickning. Vildgässen, de hade ställt sig att sova på Siljans is och som det kom ett ohyggligt kallt drag norrifrån hade pojken nödgats krypa in under den vita gåskarens vinge. Men han hade inte legat där länge förrän han vaknade vid knallen av ett böskott. Han gled genast fram under vingen och såg sig omkring, helt förskräckt. Ute på isen, i gässens närhet, var det alldeles stilla. Hur han spejade och spanade så kunde han inte se någon jägare. Men när han blickade åt land såg han något så märkvärdigt att han trodde att det var ett slags spöksyn som visade sig någonting i samma väg som Vineta eller spökträdgården vid Stora Julö. Under eftermiddagen hade vildgässen flera gånger farit fram och tillbaka över den stora sjön innan de hade kunnat bestämma var de skulle slå sig ner. Medan de flög hade de visat honom de stora kyrkor och byar som låg på stränderna. Han hade sett Leksand och Rättvik, Mora och Sollerön. Byarna närmast kyrkorna var stora som småstäder och han hade förvånat sig över att det var så bebyggt här uppe i Norden. Hela trakten hade synts honom ljus och leende långt mer än han hade väntat. Han hade inte märkt något som var hemskt eller skrämmande. Men nu, i mörka natten, flammade på dessa samma stränder en lång krans av höga eldar. Han såg dem låga i Mora vid norra ändan av sjön, på stranden av Sollarön, i Vikarbyn, på höjden ovanför byn Skurberg, på kyrkudden vid Rättvik, på Lerdalsberget och så vidare på uddar och kullar ända bort mot Leksand. Han kunde räkna till mer än 100 eldar och det var honom alldeles omöjligt att begripa vart de hade kommit ifrån. Om det nu inte var trolldom eller spökeri med i spel. Vildgässen hade också vaknat vid skottet. Men så snart som Akka hade kastat en blick över stranden sa hon: "Det är människobarnen som leker." Och genast stack hon och de andra gässen sina huvuden under vingarna och slumrade in på nytt. Men pojken stod och såg på elden som prydde upp stranden, liken lång rad av guldsmycken. Han drog lika mycket till ljus och värme som en liten mygga
och han ville gärna gå närmare, men han visste inte om han skulle våga lämna gässen. Han hörde skott på skott, och när han förstod att det inte var fara och färde, lockade sig han också av dessa. Det tycktes som om de var så glada där borta vid eldarna att det inte var nog för dem att skratta och ropa, utan de måste ta till bössorna och skjuta. Och nu kastade de upp raketer vid ett bål som brann på ett berg. Där hade de en stor eld och högt uppe låg den, men det var inte nog. De ville ha den än grannare. Ända upp till himlens sky skulle det synas hur glada de var. Pojken hade närmat sig stranden helt långsamt, men så nåddes han av några sångtoner. Då började han springa fram mot land. Det här fick han allt lov att vara med om. Längst inne i Rättviken går en ofantlig lång ångbåtsbrygga ut från stranden, och ytterst på denna stod en skara sångare och sjöng ut över sjön i sena natten. Det var som om de hade menat att våren, liksom vildgässen, sov ute på Siljans is och att de ville väcka honom. Sångarna började med "Jag vet ett land långt upp i höga nord", och sedan kom "Om sommaren sköna när marken hon gläds, vid dala två älvar vida", och därpå "Marschen går till Tuna, mandom, mod och morskemän", och till sist "I Dalarna bodde, i Dalarna bor". Det var alltsammans sånger om Dalarna. På ångbåtsbryggan brann ingen eld och sångarna kunde inte se långt omkring sig. Men med tonerna steg bilden av deras land upp för dem och för alla som hörde dem, ljusare och älskligare än om det hade varit dager. Det var som om de hade velat beveka våren. "Se, ett sånt land som ligger och väntar på dig. Ska du inte komma oss till hjälp? Ska du låta vintern länge öva sitt förtryck över så vackra nejder?" Så länge som sången varade stod Nils Holgersson och lyssnade till den. Men när den upphörde skyndade han mot land. Isen var borta längst in i viken, och med denna viken var så uppgrundad av sand att han i alla fall kunde komma lyckligt fram till en eld som låg i själva strandvallen. Han smög sig med stor försiktighet så nära att han kunde se människorna som satt och stod bredvid elden och höra vad de sa. Och återigen började han undra över vad det var han såg och fråga sig om det inte bara var en syn. Han hade aldrig förr sett människor klädda på det här sättet. Kvinnorna hade svarta toppiga hättor på huvudet, små vita skinnjackor, rosiga sjaletter om halsen, gröna sidenliv och svarta kjolar med en framvåd som var randad i vitt, grönt, rött och svart. Karlarna hade runda, lågkulliga hattar, blåa rockar med rödkantade sömmar, gula skinnbyxor som räckte till knäna och var fästa med röda tofsprydda strumpeband. Han visste inte om det bara berodde på dräkterna, men han tyckte att människorna såg helt annorlunda ut här än på andra håll. Mycket ståtligare och förnämare. Han hörde att de talade med varann, men på en lång stund kunde han ingenting förstå. Han kom ihåg de granna dräkterna som mor hade i sin kista och som ingen hade velat nyttja på aldrig så länge. Och han undrade om det inte var något slags gammelfolk som han hade råkat få se. Några av dem som inte hade vandrat levande på jorden på 100 år. Men detta var sånt som bara flög genom huvudet på honom och genast var bort igen, för han såg nog att det var verkliga människor som han hade framför sig. Det var därför att folket vid Siljan i tal och i dräkt och i skick hade bevarat mer av det som är förgånget än man hade gjort på andra håll, som han hade kommit att tänka så. Pojken märkte snart att det som satt vid elden talade om gamla tider. De berättade att
hur de hade haft i sina unga år, då de hade måst vandra långa vägar ut till andra landskap för att genom sitt arbete skaffa bröd till hemmet. Han hörde flera berättelser, men det som han sedan kom bäst ihåg var vad en gammal kvinna hade upplevat. Och det var Myrkerstins berättelse. Och den berättelsen, den sparar vi tills imorgon kväll. Då ska vi få höra Myrkerstins berättelse. Så att ikväll så går vi och lägger oss och sover gott tills imorgon. Natti natti och mossa mossa på er, alla människor barn.